Det är ju så i musikbranschen idag, i den symfoniska världen, att det är fortfarande väldigt ovanligt med kvinnliga dirigenter. Det är ju färre än 2% av alla större symfoniska konserter som dirigeras av kvinnor. Och därför är det en berättelse som är väldigt relevant i vår nutid. Manuskriptet och produktionen använder Ortruds situation mer än hennes faktiska liv till att beskriva hur det kan ha varit att kliva in i en mansdominerad värld som första kvinna. Så egentligen så får vi följa i vår version en Ortrud som går från ganska naiv, viljestark, lustfylld, glad, till att bli mer och mer ihoptryckt i en form som hon inte riktigt kan hantera eller stå ut med.